idag. Vi släpper det där då. Nu ska vi prata om Sverigedemokraterna och Jimmie Åkesson. Vad säger du om Jimmie Åkessons agerande de senaste två dygnen? Han är en cool katt. Han är en av de bästa partiledarna i Sverige. Han är enastående i sin roll att kunna försvara en sån omöjlig sak som Sverigedemokraterna. Och är det så att de sparkar honom nu på grund av att hans antirasistiska utspel, så är inte Sverigedemokraterna men vi andra att gratulera. Skulle det kunna bli så, tror du? Jo, därför att vad ska den hårda kärnan i Sverigedemokraterna tycka om det här? Noll tolerans mot rasism. Noll tolerans. Alltså, moderater, om de hade slängt ut sådana här saker, hade det inte varit ett uteslutningsärende. Men i det enda riktigt främlingsfientliga partiet vi har, där ska man bli utslängd om man nalkar sig partiets kärna. Det där håller inte. Och det finns ingen återvändo. Det går inte nu att säga, okej, det var ett misstag det där med nolltolerans. Vi ska ha nästan nolltolerans. Det går inte att säga. Hur uppfattade du honom här på scen alldeles nyss då? Cool, behärskad, smart, tänker snabbt och i sina dressmankläder oerhört noga med att vara den hyggliga typen. Så där som inte på, jag är inte rasist, några av mina bästa vänner är något sånt. Du, Jan Guho. Om vi stannar vid avslöjandena i Expressen de senaste dagarna. Du har sett en del av de filmerna, antar jag. Vad säger du om dem? Hur allvarligt är det här? Det är inte allvarligt. Det är en affär. Alla politiska partier har affärer då och då. Och det här är 2 år före ett val. Ingen kommer att komma ihåg något järnrör till nästa val. Det är inte den här affären som är deras problem. Utan det är Jimmie Åkessons och partiledningens katastrofala misstag att säga noll tolerans mot rasism och sexism. Eftersom det inte går att backa från det och eftersom detta parti har en liten hård svart kärna av just rasister. Jimmie säger att 95 så gick han in i partiet. Hur såg Sverigedemokraterna ut 95? De hade bombarjackor, svarta kängor med vita skosnören, hejlade. En av de första reformerna han är med om att införa är att vi får inte hejla på offentliga platser. Där börjar en reformverksamhet som syftar till att göra det främlingsfientliga partiet anständigt så att folk kan rösta på det. Och det har ju gått kanon, får man säga, ända fram till nu. För att det kan på sin höjd finnas 5%, man brukar mäta det där, främlingsfiender i Sverige. Och de har han ju. Men det räcker inte för att gå vidare. Man ska få missnöjda socialdemokrater och moderater och kristdemokrater att rösta på dem. Och då börjar de, och har hållit på länge, de har en svart kärna. Detta är främlingsfientligheten, det är så enda som skiljer partiet från andra partier, vårt existensberättigande. Så börjar en metod med att måla bladguld så här över den här svarta kärnan. Vi tar från kristdemokraterna, tar vi abortmotstånd. Och så Centerpartiet tar vi mot vargar. Folkparti. Ja, vi får, från och med nu är vi för Israel. Vi gillar judar, vi är för Israel. Och sen så konstruerar man ett nationalromantiskt parti. Och syftet är att plocka lite från alla de andra. Så att man ser ut som ett riktigt parti. Det är ju meningen. Det ska se ut som ett riktigt konservativt nationellt parti. Och ingen ska i första hand associera oss med det som alla vet att vi är. Och vad ska en stackars rasist rösta på om inte oss? Så att de där 5% har vi alltid. Nu gäller det att lura de andra att vi inte i första hand är ett rasistparti. Eller om vi nu ska vara artiga, främlingsfientligt parti. Men Jan Guho, vad säger du då? Är det en lyckosam strategi? Vi ser ju nu 9% i en opinionsmätning, 11 i nästa. Det är en lyckosam strategi, men nu kommer Jimmie Åkessons stora svårigheter. Och det är inte den här affären som är bortglömd om en vecka, som de flesta affärer är, utan det inre motståndet. Den hårda kärnan i detta parti som har gått hela vägen, lagt ner sina bombarjackor, låtit håret växa, klätt på sig dressmankläder, men fortfarande arbetslösa, outbildade, arga unga män. Det är kärnan. Vad ska de tycka om det här pissliberala tramset? Att man ska ställa sig in
hos anständigt folk. Det var inte meningen. Och börjar de röra på sig, kräva Jimmy Åkessons avgång, de kraven kommer nu snart tror jag, då blir det en festföreställning för medierna som går mycket längre och mycket djupare, kommer att skära mycket djupare in i Sverigedemokraterna än den här affären. Men tror du att han riskerar jobbet på grund av den här nolltoleransen? Ja, eftersom det är så många av dem som byggde upp partiet och som leder partiet som är väldigt mycket mot nolltolerans när det gäller svartskallar. Jimmy Åkesson sa ju här att de hade fått fler medlemsansökningar och också en hel del positiv respons. Tror du till och med att han kan tjäna på detta i vissa lägen? Väldigt begränsat, för det är bland de som ännu inte har gått in i partiet men som är främlingsfientliga. Och de ser med viss rätt hur skadeglada medier gör en alldeles för stor affär av de här dumheterna. Man kan tänk om alla ungdomsmoderater hade filmats under ständigt under deras beteende och såna här filmer hade dykt upp. De är orättvist behandlade. Fast nu är väl poängen lite att det här är företrädare i riksdagen som sitter på tunga positioner i partiet. Det gör Moderaterna också. Den spännande frågan när det gäller det här är ju hur är fridens namn kan ett internt kontroversiellt material i Sverigedemokraterna hamna i Expressen? Det finns bara en rimlig förklaring och det är att det pågår en intern strid. Någon ville skada Sverigedemokraterna, hade tillgång till, eller i vart fall den nuvarande partiledningen, hade tillgång till det här materialet och såg till att det hamnade i Expressen. Hur allvarligt är det då att det pågår en intern strid? Kan den leda, menar du, till att Jimmy Åkesson får... Ja, det är ett jättepositivt tecken och förhoppningsfullt för Sveriges demokrati. För att annars hade det här kunnat skena iväg långt över 10-15%. Men börjar de bråka inbördes så då går de under. Och det är ju bra. Du, Jan Guillou, för några år sedan då följde du Jimmy Åkesson under en vecka genom landet. Ja, oerhört intressant. Vad fick du lära dig? Att jag har ju frågat mig, är det möjligt att manipulera en så gammal journalist som jag är? För att jag var under större delen av en vecka så reste jag med Jimmy Åkesson, som är precis som man här på scenen. Man fattar inte att han där inne någonstans, eller han har en skruv lös, för att han verkar fullt så snäll, normal, hygglig, skulle aldrig säga något fult ord eller så. Och så är han ju klädd i dressman och smetar in sig noga när han har rakat sig. Mycket prydlig man. Nu är jag där. De medlemmar jag träffade i partiet under de här 4-5 dagarna var hyggligt, anständigt folk. Typiska socialdemokrater. Lågutbildade i regel. Och något annat hade jag kanske inte väntat mig. Men icke rasister. Oroliga för är inte invandringen för stor så där, och den frågan är inte bara berättigad att ställa utan den är säkert väldigt allmänt spridd. Så jag tänkte att de håller på att göra en folkrörelse där de söker anständighet, och det är ju precis vad som hände. Och så skrev jag att så var det, och 3 månader senare eller 2 eller ännu kortare tid så gör han det stora rasistutspelet ändå. Och säger att islam är det största hotet mot Europa sedan Hitler. Det stämde inte med mina upplevelser. Så jag tänkte, har jag blivit lurad? Eller är de så toppstyrda, det här partiet, att det behövs bara att partiledarna eller några i hans järnhårda lilla krets, att de ändrar uppfattning? Vad har du kommit fram till då? Jag tror att först lurar de alla att vi inte är rasister. Och säger, nu ska vi bli rasister. Och sen säger, nej, vi ska absolut inte vara rasister. Och då tror jag det uppstår väldig förvirring i leden och starka motsättningar som leder till mycket, mycket större svårigheter för partiet än enstaka järnrörsaffärer. Vi var inne på det med ekonomi också med Jimmy Åkesson. Där gjorde jag bort mig lite grann eftersom jag inte hade koll på ekonomernas namn. Det är lätt på det området. Ja, det är ju det. Du har också skrivit om Sverigedemokraternas ekonomi och om siffertrixande när det gäller kostnader för invandring. Du har skrivit att deras siffror har 1000 blott
gåtor och deras föreställningar om svensk och utländsk kultur är ett sammelsurium av dumheter och oklarheter. Ja. Vad är det för blottor du ser när vi pratar om kostnader för invandringen? Att det är okontrollerbara storheter. Så fort man börjar den här exercisen som redan Bert och Ian höll på med på sin tid, att invandringen kostar, vad var det, 119 miljarder. Ja, eller 119 miljarder ska de då. Vi kan tjäna in, den kostar ännu mer, men vi kan tjäna in 119 miljarder på. Så, hur ska man kunna diskutera den siffran? Vad kostar en norrlänning? Vad är kostnaden? Ska vi inte räkna det som invandringen tillför? Vår befolkningspyramid skulle ju utan invandring se vansinnig ut. Vi skulle gå under utan invandring. Det är ett väldigt tillskott. En stor del av åtminstone tidigare kategorier invandrare var ju högutbildade. Alla iranier som flydde från ett religiöst muslimskt förtryck. En teokratisk diktatur flydde alla iranierna från som finns i Sverige idag. Och deras döttrar, framförallt döttrar dessvärre, doktorerar nu i allt från kemi till astrofysik på våra universitet. De tillför oerhört mycket. Och att räkna kostnader på dem går inte. Vad kostar en norrlänning? Det får bli något slags slutord. Stort tack för att du kom hit, journalisten och författaren Jan Guillou. Tack så mycket. Tackar.